Smarta lösningar behöver inte alltid vara superstora. Och den här SC Volter, det är då en produkt som gör det möjligt att skicka larmer och ringa via 4G-nätet. Och det är viktigt nu när 3G och GSM-näten är på väg att fasas ut och hitta lösningar som fungerar för 4G. I den här videon ska vi titta vidare på SC Volte och vi ska packa upp den här ur kartongen och se vad kartongen innehåller. Jag gör en snabb genomgång av de olika funktionerna så att du ska få ett grepp om vad den här produkten kan. Och i den här kartongen så finns det då i princip allt du behöver för att komma igång. Det enda du saknar är ett nätaggregat, men mer om det senare. Som du ser så är det en väldigt lättöppnad historia som innehåller 4 stycken montagefötter i en plastpåse. En USB-kabel för konfiguration via en dator. En magnetfotsantenn som kanske inte hör till de mest biffiga magnetfotsantenner jag har sett någonsin, för att vara helt ärlig. Den ger nästan lite synålsvibbar. Den är väldigt liten och diskret. Kanske det första jag skulle byta ut på den här produkten om jag ville uppgradera på något sätt. Slutligen i lådan då så är det själva kortet med den magiska burken. Och det här är då en produkt som man ansluter antingen en telefon eller telefonisystem. Ett system som använder telefoni, och den ringer då samtalen via voice over LTE istället. Jag ser ju användningsområdena för den här som till exempel porttelefoner. Man vill ha någon form av nödtelefon eller liknande som man vill koppla via voice over LTE. Spänningsmatas gör den här naturligtvis. Det följer inte med något nätaggregat. Du behöver komplettera med det. Den klarar 9-30 volt matningsspänning. Det finns till exempel på vår hemsida relaterade nätaggregat som funkar bra. Sen har den då 2 stycken ingångar. Och de här ingångarna kan använda för att skicka olika typer utav larmer. Den här enheten, den kan då generera ett sms om någonting händer. Och det finns 2 larmingångar som kan skicka olika sms till upp till 4 stycken mottagare. Enheten kan också ringa upp vid de här typen av larm. Här på sidan så har du då plats för ett SIM-kort, och det är då minsta möjliga, alltså formfaktor 4. Och på ovansidan har vi antennkontakten där då den här lilla antennen passar rakt in. Och du kan då ersätta den med någon annan antenn som har en SMA-kontakt till exempel. Programmering via en USB-kontakt, och det medföljer ju en kabel. Och här finns ju då möjligheten att programmera den direkt från PC. Funkar tyvärr inte med Mac, men den fungerar med PC. Och väl du ansluter den till datorn så kommer du faktiskt att förstå hur du ska gå vidare. Sammanfattat, en mycket kompakt och enkel larmsändare för upp till 2 larmer, men också med möjligheten att ringa samtal, och kanske också bra att ha i kombinationen här i en porttelefon till exempel, där man kan få ett meddelande om någon har brutit loss det yttre höljet. För mer info om den här och andra produkter i vårt sortiment besöker du vår hemsida www.induo.com eller slå en liten signal på 08 659 43 00. Tack. Oj.